marknad och konsert med det Kungliga Akademiska Kapellet! Och så var det Stefan Karpe, din broder. Jag heter Mattias Rosendahl och kommer att lotsa er på våran resa genom Brahms fjärde symfoni. Jag är verksamhetsledare här i Gottsunda för ett av Uppsala kommuns tre kulturella center. Det finns ett i Stenhagen, ett i Sävja där vi har haft en konsert redan idag som var klockan 12. Och nu är vi alltså här och det är, jag tror det är tredje gången som ni framför konserten här i Gottsunda marknad. Så att Kungliga Akademiska Kapellet är något av ett husband här i Gottsunda centrum. De kommer också med premiär den 16 april att börja med kammarkonserter i Kulturpunkten som ligger där. Första gången alltså den 16 april klockan 14, då med en violinist och en pianist om jag minns det. Och trumpet var det, trumpet och pianist. Så välkomna om ni fastnar för Kungliga Akademiska Kapellet redan den 16 april igen alltså. Men de har fler konserter och det står i ert program då. Jag tänker alltså lotsa er genom en resa och när jag har lyssnat på de fyra satser som ni kommer få lyssna på här idag så har jag fått vissa associationer som jag kommer att berätta för er. Så ni kommer att få följa med på min resa genom de fyra satserna och förhoppningsvis parallellt göra er egen resa. En droppe! Droppar i livets älv har ingen kraft att flyta själv. Det ställs ett krav på varje droppe. Hjälp till att hålla de andra uppe, skrev Tage Danielsson. Och jag tycker det är lite talande för det som vi kommer att vara med om idag. Vi kan bara göra det här tillsammans, orkestern, Stefan och framförallt ni som har kommit hit. Och göra det till en gemensam upplevelse. Johannes Brahms föddes i en fattig musikerfamilj och redan som barn fick han hjälpa till med familjens försörjning som krogpianist. Som 17-åring kom han i kontakt med en ungersk violinist och den ungerska folkmusiken och den ungerska romska musiken. Vi kommer inte att få lyssna på det idag, men jag vill passa på att göra reklam för ett stort evenemang som vi kommer att ha här i Gottsunda med invigning den 2 april. Då kommer vi nämligen ha en romsk vecka här i Gottsunda. Och invigning den 2 april med utställningen Romska röster. Men det kommer också att bli filmvisning av filmen om Taikon, Rosa Taikon. Det kommer att bli musik och vi avslutar den 8 april som med den romska nationaldagen med en stor fest inne i Kulturpunkten. Dit ni också är välkomna. Som jag sa så tänkte jag ta med er på en resa. Den första resan, så som jag upplever den första satsen, är en resa på ett stort skepp över ett öppet hav. Där melodin ger sken av, eller talar om hur vinden ibland blåser stark i seglen och för skutan framåt. Ibland är det stiltje och vädrets alla makter som spelar in. Och med det och med romerna i åtanke så skulle jag vilja läsa en dikt av Stig Dagerman. Skriven 1953, innan jag lämnar över det första satsen. Flykten valde oss, heter det. Fågeln väljer flykten, vi valde den icke. Flykten valde oss, därför är vi här. Ni som ej blev valda, men ändå frihet äger, hjälp oss att bära den tunga flykt vi bär. Bojan väljer foten, vi valde att vandra. Natten var varmhärtig, nu är vi här. Ni är för många, kanske den frie trygge säger. Kan vi bli för många som vet vad frihet är? Ingen väljer nöden, vi valde den icke. Den valde oss på vägen, nu är vi här. Ni som ej blev valda, vi vet vad frihet väger. Hjälp oss bära den frihet som vi bär.